Jag ska lösa den här ekvationen och jag börjar med att dividera med två på båda sidor. Samtidigt som jag grupperar ihop de här med hjälp av potenslagarna. Som säger att a upphöjt till x gånger a upphöjt till y är lika med a upphöjt till x plus y. Så jag får här två a och så sen lägger jag ihop de här så blir det sju. Är lika med 48 148 och sen så har jag ju delat med två på båda sidor. Så får jag att A upphöjt till 7 är lika med 148 genom 2. 148 genom 2. Det är 74. Så. Sen så tar jag och upphöjer båda sidorna till en sjundedel. Så då får jag A är lika med 74 upphöjt till en sjundedel. Det där det är det exakta svaret. Och Om jag ska hitta ett närmare värde så får jag ta räknaren 74 upphöjt till 1 delat med 7. Och då får jag det till ungefär 1,85. 1,85 där. Så.